bekymmer försvinner strax. Bästa body för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ready på värme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, om och upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som bröder, 100 grader nöja. Bara bastu, inte på så släng din bara ur. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, om och upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som bröder, 100 grader nöja. Bara bastu, inte på så släng din bara ur. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just det. Då vaknar mig rongo nu. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, är man på värma igen? Slut till lackar, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, om och upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som blöder, 100 grader nöja. Bara bastu, inte på så släng din bara ur. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, Nyt lauletaan! Vi ska vara bastu! Vi ska vara bastu, om och upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som blöder, 100 grader nöja. Bara bastu, inte på så släng din bara ur. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Sauna. Tusen tack, kiitos Helsinki! Tack! 1, 2, 3! Ihanaa, kiitos! Tack ska ni ha!